Och vi ska tillbaka till studion där jag har fått fint besök. Och det är inte så långt ifrån som den här herren har åkt den här morgonen. Mattias Svahn från Mora, varmt välkommen. Tack så mycket. Simmar vans på simning, annars brukar man ju se dig när det är lite mer frusen älva. Ja, lite mer frusen, men i år påminner det lite grann, va? Det var ju ganska mycket vattenskid på Vasan i år, 8 plus var det. Ja, det var ju det faktiskt på Vasaloppet. Om man jämför nu Vansbrosimningen då, 18,5 grader i vattnet. Är det någonting som passar Mattias? Ja, det var behagligt. Mycket skönt faktiskt. Det var en härlig stämning. Jag har aldrig provat på det förut, så att det var en ny grej. Du bor 8 mil härifrån och aldrig provat på Vansbrosimningen. Vad av detta? Jag kom på det framåt eftermiddagen igår faktiskt. Mina svågrar kom upp. Så att, det var en sen efteranmälan. Så att 9:30 igår blev anmäld. Så att, det var skoj. Så förberedelsen var lite sista där. Men du, att på förberedelse är någonting som man förknippar dig med. Man ser dig i Vallaboden under Vasaloppet, under SVT. Hur förbereder man sig då på det här? Det är ingen materialsport direkt, förutom våtdräkten. Nej, det är ju våtdräkten har jag sett. Att, det är ju någonting som man skönt att ha. Inget måste idag, men det var riktigt skönt. Man bär sig upp lite grann och riktigt, det är materialet det här också. Så det här med Vallatipsen, det är ingenting som Mattias kommer med idag? Nej, jag ångar in med såna här vätskor, vet, som har ovanpå pulvret normalt. Men inga räfflor, inga riller. Det är inte bra, för jag lånade direkt den. Du har lånat den också? Ja, jag lånade den. Men du, hade du provat den innan? Nej, men jag kom i. Ja, i, men det brukar också vara rätt jobbigt när man liksom får lite panik. Den kanske sitter för hårt, så där. Det kan ju vara bra att prova innan. Ja, precis. Nej, men det gick bra den här gången. Vad har Mattias för tid, får man fråga det? Ja, vad hade jag? Jag simmar med min ena svåger. Vi simmar på lite drygt timmen, 1.02, 1.03. Då har du som mål att gå under timmen nästa år. Det kanske blir någonting det, ja. Va? En klassiker, hägrar det för Mattias? Det är ju lite att jag får skylla lite på att jag brukar jobba med min vallabode för SVT där under Vasalopp. Så jag har den att skylla på. Men de andra skulle man ju teoretiskt kunna hinna med. Men Vasalopsveckan blir tuff, den jobbar jag ganska mycket i. Har ni ingen så här funktionärslopp då för Vasaloppet? Det borde vi ha egentligen, men ingen säger riktigt som alla är med på. Det är en bra fråga det. Då inför vi det nu. Ja, vi inför det. För att ska ta upp det med grabbarna. Tack Mattias Svahn. Härligt att se dig och välkommen åter nästa år. Tack så mycket. Mattias Svahn alltså, som har simmat vans på simningen precis över timmen lite drygt, hade Mattias. Och han var nöjd. Han hade inte provat våtdräkten innan, men det gick ju bra då. Några av alla tips, det blev det inte i Vansbrosimningen. Och det fattas väl bara annat förstås.